våran fattalåt. Den som heter Det var inte ditt fel. Men så här, när fattakampanjen kom så blev jag så sjukt peppad. Jag tyckte bara att det här är så stort och jag märkte vilket genomslag kampanjen håller på att få. Så det hörde jag med till Ida och frågade, finns det någonting jag kan göra? Kan jag bidra på något sätt? Jag tänkte, vad som helst, aktivism. Och så fick jag svaret, skriv en låt. Och då tänkte jag två saker. Dels, den ska vara på svenska. Och jag hade aldrig skrivit på svenska förut. Och sen så tänkte jag att, ja men okej, vem vill jag adressera? Vem ska det här budskapet vara till för? Och då kom jag ganska snart fram till att jag vill vända mig till överlevare av sexuella övergrepp. Jag skulle vilja ge dem en liten så här musikalisk kram. Ett peppande budskap som alltså säger att vad som än hände, vad du än gjorde, det var inte ditt fel. Sälja tröjor här en liten stund.